Filmar du eller? Ja. Fan, är det någon som ser honom eller? Nej fan. Fan lekstäng av bil för fan så han inte ser oss. Tysta nu. Vad gör vi Per? Nu har vi släppt av Knut som mitt ute i skogen. Och han tror att han är hemma. Förmodligen. Hoppas vi i alla fall. Han är så jävla full ju. Hur länge ska vi sitta här ute då? Ja, vad fan, vi släppte precis av. För fan, lugna lite, för fan, lek. Hej då. Tänker man tro att han är hemma då? Tror du det? Ja, varför skulle han tro det? Han är mitt fan. I skogen ju. Fy fan, vad kul. Va? Vad är det? Det är Knut som ringer. Det är Knut som ringer. Men ta ut honom. Hallå. Är du där, va? Vad är det? Kom och hämta mig. Lägg på, bara lägg på. Hallå? Nej, vad fan? Lägg på! Alltså... Jag fattar inte vad fan han fattar han skulle ringa. Han fattade ingenting. Han fattade nej, han fattade ingenting. Nej, du är uppe i skogen. Ja, vi får fan ta och köra. Nej, för fan, inte alla redan. Lugn lite, vi stannar. Nej, jag tycker faktiskt vi kör tillbaka. Nej! Det är ju synd om honom. Va? Det är ju synd om honom. För fan, det är synd om den jävla idioten. Ja, jag är på leksidan. Vem? Vilken jävla fel är det med den där jävla igång till buslängda? Va? Va? Han är som han är. Ja, det är slut på det roda alla redan som vanligt. Men lek, akta så du kör på honom. Ja. Men vad fan? Vad har du tagit vägen? Ja, han låste igen sig någonstans. Tuta på han så han kom ut. Men vad fan är det? Ha? Tuta igen. Jag fattar ju ingenting. Vad är det du tar och hittar honom inte? Var du så slängd av honom? Ja, vi får gå ut. Kom, vi går ut. Det är väl för den här. Fan är han då? Jag vet inte fan alltså. Knutsson! För fan! Nu så kommer du fram så fick vi hem! Han måste ju fan höra oss, eller? Han var ju för fan här alldeles nyss ju. Knutsson! Jag tar och ringer honom. Knutsson, vi skämtade bara! Ja, tjena. Det var Peter här. Jag kan inte svara. Hans mobil svarar igång, så mobilen är avstängd. Vad ska jag nu? Alltså... Knutsson! Knutsson! Kleve, sluta filma.